Nu ska ni få höra hur jag blev utsatt för sexuella trakasserier inne på ett gym. Bilden som är bakom mig kommer jag strax visa er och det är samma dag som den här händelsen hände. Och det sjuka är nu säger jag att det är 20 mars vilket är den dagen jag fyller år. Och det är klockan 12. Det frågar mig inte varför jag gick till gymmet på min födelsedag. Jag hade lyssnat för mycket på Motivation Talks. Hur som helst, jag går in till gymmet och börjar köra min grej. Värmer upp och så börjar jag träna. Mitt i mitt pass så går en 40-50-årig gubbe förbi mig och säger snygg skägg. Jag lägger inte märke till någonting så jag bara, ah, okej, tack. Ni vill säkert se hur jag såg ut då. Så här såg jag ut. Alltså kolla på det här skägget och håret. Det ser ut som att jag aldrig sett frisör i mitt liv. Det finns en historia bakom varför jag såg ut så här också. Vill ni veta varför, kommentera här så kan jag göra en ny video. Hur som helst, gubben går förbi och jag tänker inte på någonting. Men jag märker att den här gubben tittar på mig jävligt mycket. Klargöra, det var exakt samma dag som den här bilden är tagen. Och det är från samma händelsetid liksom. Hur som helst så går han förbi mig igen och bara säger hej. Vilket är jävligt awkward. Och han kommer liksom närmare mig och försöker prata med mig. Och jag är inne i min egen värld så jag tänker inte på det och jag märker ingenting. Senare när jag märkte så hade den här gubben jättekorta shorts. Alltså det var typ kallingar egentligen. Och sen hade han linne. Jag borde ha fattat att den här personen spelade i den andra ligan. Men jag tänkte inte på det. Han försöker prata med mig och jag bara ignorerar egentligen och kör på. Sen tar mitt pass slut. Och jag är lite så här bara, jag känner mig obekväm så jag bara, nej fan jag drar hem nu. Jag går in till omklädningsrummet. Jag håller på att byta om för att duscha. Så jag har bara kallingar på mig. Och så ser jag... Och så ser jag att han kommer in i omklädningsrummet. Vill ni veta vad som händer därefter? Glöm inte att trycka på plus och följ. Jag måste iväg någonstans nu.